Välkomna till dagens tisdagstankar. Jag tror det är 9:e i ordningen faktiskt. Jag är inte helt säker. Det var däremot ett uppehåll förra veckan. Då var vi ute på lite snurr och hade inte möjlighet att göra någon tisdag. Eller ja, inte just tisdag, men det var mycket i görningen den dagen. Och sen ett par dagar senare så drog vi iväg på lite äventyr. Men nu är jag tillbaka med tisdagstankar. Och jag vet inte vad jag ska prata om egentligen. Jag har inte skrivit upp någonting och jag tänkte skitsamma, det får bli vad det blir av det. Det kanske bara blir 10 minuter eller så blir det 20 minuter, jag vet faktiskt inte. Men jag får väl helt enkelt försöka prata lite om saker som har hänt och vad jag har gjort och vad vi har gjort och så vidare. En grej som vi gjorde bara för en liten stund sedan, eller Carola gjorde det för en liten stund sedan. Hon ropade på mig och så sa hon Mikael. Och då är det så att det finns en artist som heter Lewis Capaldi, tror jag han heter. En lite speciell figur som sjunger enormt bra, fruktansvärt bra. Samtidigt som han har haft i alla fall stora problem på scenen. Han kan stå inför 50 000 åskådare och så helt plötsligt så kan han inte sjunga. Alltså, det blir för jobbigt för honom. Det finns filmsnuttar på YouTube med detta. Och då blir det nästan magiskt. Alltså för honom är det ju skitjobbigt att stå där och han kan inte framföra musiken. Så börjar publiken sjunga verserna som inte han klarar av att sjunga då. Men vad jag skulle komma till, alltså jättebra artist, det är framförallt Carola som älskar honom. Och han kommer till Sverige i sommar, i juni kommer han till Dalhalla heter det väl tror jag. Och där finns det ju husbilsplatser och grejer, så det hade ju varit så jäkla kul att åka till Dalhalla med husbil och så kolla på honom. Och de släppte biljetterna idag tror jag. Och Carola gick in, kollade om det fanns biljetter. Det fanns 47 stycken biljetter kvar. Den billigaste biljetten kostade 2700 kronor. Och den dyraste 3700 kronor per person. Och det var som Carola sa, jag gillar honom grymt mycket och jag skulle hemskt gärna vilja se honom. Men där går liksom gränsen. Betala över 5000 spänn för biljetter för 2 personer. Och sen så kommer ju allt annat till såklart också. Det är ju liksom en resa på 7-8 tusen spänn lätt. Bara för några timmar och sitta och titta på Lewis Capaldi då. Så det blev inget med det. Det är lite synd att det är så jäkla dyrt. Vi får väl se, det finns flera artister som är intressanta. Så vi kanske kommer till Dalhalla vid ett annat tillfälle. Det hade varit skitskoj. Jag har aldrig varit där. Är det någon av er som har varit där och haft en härlig upplevelse där så får ni gärna kommentera. Det är kul att läsa. Nu är det ju så att många av er YouTube-följare hänger ju inte med på Instagram, på våra Instagram. Så många följare har vi inte på Instagram. Så att det är säkert många här på YouTube som inte har riktigt koll på vad som har hänt. Det är ju så att jag kände vid ett tillfälle att fasen jag ska försöka sälja min husbil. För vi har liksom hela tiden gått och pratat om att vi ska skaffa en annan husbil. Och då kan vi ju inte ha 2 utan då måste vi göra oss om med hubben då. Så jag la ut hubben på annons och det dröjde faktiskt inte mer än en vecka så var det en kille i närheten här som hörde av sig. Och han och hans fru var intresserade av att titta på bilen. Så de kom och tittade på den en bra stund. Klämde och kände och gick igenom. Och jag förklarade så mycket jag kunde. Det är ju lite speciellt när man ska sälja en. Jag var lite osäker ska jag säga om jag ska sälja en privat eller via firma. Men det är ju lite osäker när man ska sälja en husbil privat. För att för det första blir det jäkla massa frågor som ska svaras på. Fast man skriver en hel del i texten till annonsen så blir det en jäkla massa frågor. Och det blev det. Jag kan säga, när hubben kom ut och jag hade berättat det i en annan tisdagstankar
så var det, efter några dagar var det över 6 000 visningar på bilen. Jag förstår ju att det är ni följare som har varit nyfikna och tittat på det. Inte bara folk som är intresserade av att köpa husbil, utan det var säkert mycket nyfikenhet. Men jag blev helt så jag tänkte att det här måste vara fel. Det var så jädra många. Och det var väl 100-150 stycken faktiskt som hade, vad säger man, alltså gjort ett hjärta på den för att hålla koll på bilen. Det kan man göra på Blocket, man gör ett hjärta då. Men jag tänkte, det var alldeles för kostsamt att sälja den via firma. Det skulle ju kosta 70 000 för mig att sälja den via firma. Så jag la istället ett bra pris, ett lågt pris på hubben och la ut den på Blocket. Och det gick som sagt fort. De kom och tittade och klämde och sen så dagen efter ringde de och sa att vi vill köpa den. Vi vill bara provköra och så känns det bra så köper vi den. Så han fick provköra, den var avställd så jag fick ställa på den igen och så var vi ute och provkörde och de tyckte det var jättebra. Dagen efter så möttes vi upp på bank och så gjorde vi affären och så lämnade jag över hubben och nu är den i ny ägo. Jag har fått en hel del kommentarer kring känns det inte vemodigt att sälja hubben? Och det är klart att man kan ju... Viss vemod är det ju. Det går ju aldrig att komma ifrån. Men jag har haft hubben i 5 års tid nu. Och det har varit många äventyr. Både med mig och Siv i hubben. Och jag och Carola har gjort stora äventyr i hubben också. Vi har ju alltså åkt ner i Europa och hem igen. Och massa resor här i Sverige i hubben också. Så att nu har jag och Carola varit ute i hubben och haft jättetrevligt. Och nu kändes det som att nu är det dags att vi skaffar en ny bil och reser tillsammans med istället då. Och det är klart att efter alla dessa åren som har gått nu då med hubben så tyckte jag det kändes ganska... Det kändes som att det var rätt tid att göra sig av med husbilen. Jag har nog känt mer vemod över andra grejer jag har sålt faktiskt än vad jag gjorde med hubben nu. Det kändes skönt. Det var en sten som lättade. För att liksom köpa en annan husbil så måste man ju helst bli av med den man har. Annars så står man där kanske ett tag med 2 bilar och det ville jag helst inte. Även om det kanske hade blivit så. Men nu gick det ju fort då. Och då känns det jäkligt skönt och det är lätt att gå vidare också. Så jag önskar de nya ägarna ett stort lycka till och hoppas att de får många härliga resor. Det var ett par som ska använda Hubelito på vintern en hel del så jag förstår det. Så inte bara på sommaren utan de ska använda den på vintern. Så det var ju ganska mycket frågor kring det här med värme och isolering och sånt då. Sen så var det väldigt skönt för att den söndagsepisoden som har varit ute nu en dag, den var ju våran sista resa med hubben. Och det regnade ju ganska mycket den resan. Inte hela tiden, men vi hade mycket regn. Den fick ju känna på vatten och väta om man säger så. Vi var ute i 5 nätter, eller 6 dagar, 5 nätter. Sista dagen så åkte vi till ett företag som fukttestade den. Så den var ju verkligen ute i klimat och rätt in i ett garage och så fukttesta. Och det fanns ingen fukt, vilket är fantastiskt skönt. Det är mycket lättare att gå vidare och sälja också då med ett papper som säger som talar om att den inte har någon fukt helt enkelt då. Nu har det ju då hänt en hel del och jag ska väl backa bandet lite grann för att vi ska förstå, eller för att det ska lättare förstå vad som händer och vad som har hänt då. Vi har ju varit ute under 1 års tid nu och tittat på många olika husbilar. Och jag har gjort filmer på alla de här husbilarna också. Den sista vi tittade på var en Frankia i somras när vi åkte hem från Tyskland. Sen har det blivit Hymer. Vi har kollat på flera Hymer. Vi har kollat på Adria. Ja, vi har kollat på flera bilar. Jag kommer inte på alla namnen nu. Men vi har kollat på flera olika bilar. För att liksom få en känsla för vad vi vill ha helt enkelt. Det har ju resulterat i att det har blivit enklare att välja då. Så att vi var väl ganska klara med vad vi skulle ha för husbil redan för ett par månader sedan skulle jag säga. Så att där är vi nu då. Och ni som då har följt
oss på Instagram har ju insett, eller förstått ska jag väl säga, vad som har börjat hända. Eftersom hubben var såld och vi hade ganska bra koll på vad vi ville ha för någonting. I förra veckan så drog vi iväg på ett litet äventyr med hundarna och tog tåg. Vi fick hjälp av grannen och köra oss till järnvägsstationen. Och sen så åkte vi söderut. Ja, man kan säga starta ett helt nytt äventyr. Och det är ju, det jag sitter i här nu. Det blev liksom resultatet av det. Och den första delen i den här resan kommer redan nu på söndag. Jag har inte börjat redigera, men jag hoppas att jag ska hinna färdigt nu till på söndag med första avsnittet i vårt nya äventyr med ny husbil helt enkelt. Det är från hemifrån och så hela vägen till husbil och hem igen så att säga. Vi är full gång med detta. Jag kan säga att jag har idag faktiskt, trots att det är snö, nu har det inte snöat mitt på dagen, men just nu så snöar det för fullt där vi står. Det är stora vita snöflingor som kommer. Men jag har under dagen installerat LPG-gas i den här husbilen som jag sitter i nu. Jag valde att skaffa 2 stycken LPG-tankar till husbilen. Istället för som jag hade på hubben, då hade jag ju en vanlig gasolflaska och en fast tank då, eller fast gasolflaska. Det tycker jag är ett käckt sätt att göra, att man har en vanlig och en fast. För när man är i Sverige har man en vanlig då finns det ju fler ställen att byta flaskor på. Nästan alla bensinstationer har möjligheten till att byta gasolflaska. Och det tyckte jag, det känns som ett bra sätt att använda gasol så att säga. Men sen har jag ju märkt efter de här, jag vet inte hur länge jag har haft LPG i hubben, men det är väl 3 år i alla fall har jag haft LPG-gas i hubben. Och en vanlig flaska då. Och jag har ju märkt det att jag har inte bytt flaska på 3 år. Sen jag installerade LPG-gasen så har jag aldrig bytt den här vanliga gasflaska. Jag har bara tankat på den på samma ställe som där man så att säga kan tanka LPG då. Och det är ju lite så att LPG, även om LPG är enormt stort i Europa, 10-tusentals stationer i Europa och bara några få i Sverige, så växer LPG i Sverige också. Vi får bara hoppas att det fortsätter att göra det så att inte det försvinner, men det tror jag inte. LPG borde fortsätta. Jag tror att den marknaden kommer växa med LPG-stationer i Sverige, och det har det gjort den sista tiden också. Då kände jag det att nej, jag ska inte ha samma system som jag hade i hubben, utan vi kör 2 stycken flaskor LPG nu istället. Så nu har jag monterat det idag. Och nu sitter det 2 nya fina alugas där, fastmonterade, och duokontroll med krocksensor och hela den bröten som man har på bilar idag då. Även en tank, alltså påfyllningsmöjlighet från utsidan, har jag också ordnat nu. Så att det kommer lite bilder på det och så, hur det ser ut framöver också. Så att det känns väldigt, väldigt skönt. Så det ska vi prova snart här. Oavsett så LPG-gas, skitbra. Det är något som jag verkligen kan rekommendera om man inte har det. Och nu har den här bilen det som vi sitter i och som vi kommer använda oss av framöver här nu då. Så att det är jättekul. Sen är det ju så när man skaffar en annan bil så att säga, säljer den gamla och skaffar en annan bil, så vill man ju pynta bilen. Och som ni ser här så är det ju redan kommit upp julstjärnor här. Och här på golvet så står det lådor, en stor kartong med massa grejer i. Och påsar och väskor. Och jag måste säga det, när jag lastade ur hubben så blev jag förvånad. Jag tänkte, herregud vad mycket grejer. Det var så mycket väskor med prylar. Och jag tänkte, hur fasen har allting fått plats? Och då inser man hur mycket prylar man stoppar in i sina husbilar. Alltså det är ganska mycket när man väl tömmer en husbil.
det är mycket som ska in i den här bilen nu då. Samtidigt är ju det jättekul att få pynta och fixa till med kuddar och ljus och girlanger och allt vad fasen det är. Det där är ju Carolas bit lite. Hon tycker ju detta är jätteroligt. Hon är ju grymt duktig på att inreda och fixa med huset och alltihopa. Så hon har ju suttit och beställt flera veckor grejer här nu då, så att det dimper in hela tiden. Och det är dukar och det är men ni kommer få se det här när detta börjar poppa upp i bilen så att säga. Det kommer ju också såklart på YouTube. Så att det är bara att hänga med. Men jag vill samtidigt ge ett slag för söndagens film som kommer nu då, för att där får ni vara med i starten på det här äventyret. Grejen är att den här bilen som vi har nu, den kommer vi dra iväg på ett äventyr med. Och det blir nere i Europa. Så att det får ni inte missa. Det kommer en episod där jag kommer berätta allting kring den här bilen. Varför vi har valt den här bilen. Hur vi har gjort när vi har valt den. Och hela tillvägagångssättet och alltihopa när vi skaffade den här. Det kommer framöver så att säga. Så att det är bara att hålla ut. Och det kan bli lite intressant också. För att det kanske inte är helt... vi kanske inte har gjort på det vanligaste sättet om man säger så när man går och köper en husbil. Utan vi har gjort det lite speciellt. Och det är intressant. Så att, det är bara att hänga med på det. Hörrni, det här var dagens tisdagstankar. Och jag tror vi släpper det för idag. Nu ska jag greja lite här och plocka upp grejer i lådor och så. Jag har köpt sån här glidmatta, eller sån här gummimatta, tunn som man kan lägga i lådor och sånt. Och det ska klippa till och fixa och dona. Jag tror Carola är på väg ner här också. Hon håller på att laga mat just nu. Jag tror det blir köttfärssoppa skulle hon göra. Plus någonting annat till imorgon. Så hon gör storkok idag. Och sen så ska vi pilla lite här. Så att ha det nu bra så länge till söndagens episod, och så hoppas jag att ni hänger med. Och så stort tack för alla kommentarer på söndagens film. Alltså, jag vet inte hur många det är nu, 120 kommentarer kanske, helt sjukt. Det är så mycket kommentarer. Så att fantastiskt. Jättekul. Så att säga, på min kanal så ligger söndagens film på första plats. Så att den här sista resan vi gjorde med hubben, den har varit populär. Och vi har fått jättemycket fina kommentarer och det är skitskoj. Så glöm nu inte att prenumerera om du inte är prenumerant. Och hypa gärna och tumme upp och så mer kommentarer om det är något kul ni har att säga. Ha det nu bra allihopa där ute, så ses vi på söndag igen. Hej då!